sjokoladebiter! Hvem er dette? Ivo. Kjenner du igjen han? Ja. Det gjør han jo, for han er så varm blitt for meg. Ja, kosiko. I dag hadde jeg tenkt å gjøre den her, eller ja, vi hadde tenkt å gjøre den her. Mine første oppsynte 2015, videoen som alle tjater om, og... Ja. Ja. Hører jeg med den her. Det her er en borste fra H&M. Den fikk jeg av min kompis Emilia. Oh, I love you, Emilia. Alltså, sanningen bakom den här borsten är att hon hade en sån här. Men jag tog den från henne för att alltså, den räddade mina ögonbryn seriöst. Men sen så fick hon ju tillbaka den för att det, man kan inte bara baxa här och folks grejer. Nej. Så fick jag den av henne och lite choklad och sånt där. Men, ja. Så att, ja, jag är jätteglad. Jag älskar den så mycket. Och samlar en sån här ögonskuggsgrej också. Och så den som är så bra till ögonbrynen så är jag jätteglad. Så tack Emilia. I love you. Där fick hon en liten väska med nyckelpigor på. Jag fick då något fancy färgblad. Jag minns inte vad hon hette, men... Ja, det var jättegulligt. Och vad är det i den då? Pengar. Jag ska köpa choklad för de pengarna. Så det ska jag jobba göra efter vi har gjort den här videon. Så ska vi sticka kika och köpa choklad. Ja! Luna! Råkaffe! Sen så fick jag ett läppglans av... Ett fans tror jag också. Yep. Någon tjej, gullig tjej på posten. Yep. Yep. Det är jättefint och ja. Hallå, hallå alla chokladbitar. Av morsan så fick jag två Absolut torrprodukter. Den vanliga som jag snackade om innan och den här. Det här är en annan men den ska utgå så jag behöver inte snacka så mycket om den. För att hon vet att jag har lite svettproblem och sådär. Så att, det blir jag jätteglad för. Tack mamma. Sen börjar vi med den. Mm, den fick jag också av mamma. Och här står det grattis till Ovis. Jag ser ett sånt här lite fint kort. Och så står det grattis. Och jag älskar dig lilla slur. Detta är ett presentkort på den tatueringen vi pratade om. Jag vill gärna betala den och hjälpa dig att hänga med dit. Kram, morsan. Stopp! Stopp i lagens namn! Ni bara, what the fuck, ska du tatuera dig? Ja, alltså jag ska göra en liten tatuering. Alltså min mamma är inte så som tillåter tatuering och sånt. Men det här handlar om min pappa, så då fattar hon att jag inte kommer ihåg mig sånt. Men jag ska skriva Daddy's Princess här. Och så ska det vara en liten krona där. Hallå, Jag är bara en krona. Alltså den tatueringen fick jag och jag blev superglad. Eller alltså jag har inte tagit den än, men jag ska ju ta den. Det ska bli kul. Jag älskar nålar och sånt, så jag är jätteexalad. Sen så fick jag tuggubbi av mamma. För att alltså det är en sån här tradition. Sluta. Jag har typ den här chokladen. Fick tuggubbi av mamma. Jag fick massa tuggubbi av mamma. Det är en sån här tradition. Jag får alltid tuggubbi när jag förlorar. För jag önskar mig alltid tuggubbi. För att alltså det är så bra att ha liksom påfyllning med tuggubbi. Det kom bara detta på mitt. Hej! Nej! Det jag fick av mormor är någon sån här... någon kräm. Alltså jag fattar inte engelska så jag kan liksom inte... Eller det var jag och mamma som fick den tillsammans har jag för mig. Men den är cool. Den... Ska jag inte lukta på den? Ska jag lukta på den? Det luktar kukus. Den smakar gott. Det luktar skitgott, det är någon sån här duschgrej man ska ta av för att jag kommer lukta flawless. Jag brukar också testa det någon gång när vi badar. Nästa sak jag fick av mamma är en badmössa. Jättebra för alltså, ibland har man inte blöta håret när man badar, då kan man ta denna. Är den bra? Jag borde ju redan testat den. Ja. Jag testade den. Den var fett fresh alltså. Så, nu ska vi visa den. Bla bla. Sen av mormor så fick jag såna här maskar. Ja, oj. Du ska fan också på den. Och det här är mina morgon på. Jag fick av mormor blåa maskar. Nej, jag skojar. Men det är såna här... inte suga, men det är någon sån här ståltråd i dem. Det är såna man ska rulla upp i håret och sova med när det är lite så här fuktigt typ. Jag har som tur i en video så kan jag säga att det var dessa som gjorde det. Ibo, var du tvungen att viska att du var törstig? Var det liksom hemligt? Nej. Jag är jättenöjd. Jag vill ta sådana här skitlängd och jag fattar inte vad man skulle köpa dem. Nu kan jag passa på att visa de andra eftersom att Ibo är inte vatten. Jag fick ett par stringtrosor! Och det är lite bara för att bli rädd när jag skämtar. Och det är liksom inga vanliga stringtrosor utan det är från Victoria's Secret. Nej, jag skojar. Men, eller nej, jag skojar inte. De är från Victoria's Secret. Ja, de är sådär Love Pink. En sak jag tycker är rolig med Victoria's Secret är att det står Love Pink överallt. Men alltså, vissa av deras grejer är inte ens pink. Ja, jag diggar dessa. Vad gjorde du precis? Så de är nice! Sen som mamma så fick jag solglasögon. Vill du testa dem så testar jag dessa.
ta på luvan själv. Oj, jag har ju inte dubbel. Nej, precis. Sitter du här själv på mig så har du fan inte på den själv. Oh yeah! Mm-hmm. Se på dig innan snabbt, vi måste fort skinnis. Ta på luvan. Men mamma, kan du sluta kolla? Alltså lägg av den som står där och kollar. Det är Måns. Fan Måns. Ja. Nej, men så de är skitcoola. Okej. Och så sätt på luvan. Det är den kameran. Sätt på luvan. Då fick jag också såna här tights. Sen så fick jag såna här hudfärgade tights. Och så ska man, alltså som sitter fast. Svårt att förklara, men sådana är skitbra att ha när jag har dansshow och så. Sätt på luvan! Men så fick jag en massa mustascher! Nej, jag skojar, men man kan faktiskt använda dem till mustascher såhär. Det är slösögonfransar. Jag brukar alltid, oj. Jag brukar alltid önska mig såna här om mormor för att de är... Jag älskar såna från eBay. De håller jättelänge och... I love it! Sen så fick jag en parfym av mormor som heter Popcorn! Men den luktar inte popcorn, men den är från Popcorn! Så ut så här. Och den har jag sett innan, bla bla. Men den luktar jättegott i alla fall. Och ja... Sen av mormor så fick jag ett läppstift från... Hallå! Stickerlass! Fan! Jag gör det. Så. Oj. Det gick enkelt för dig, va? Från ett läppstift från Numba. Och det är i färgen... Numba! Nej, jag skojar. Den är i färgen 408. Diana Putschan, jude, fär, tublitsar, borg. Vad ska du? Det står ju att det ska vara sånt här... Det står att det ska vara såhär plumping gloss stick. Men sätt upp kaffe på. Ja! Jag vet inte riktigt om det har plumpat upp mina läppar och sådär, men... I alla fall skitbra, jag diggar färgen som fan. Sista sak jag fick av mamma är läpppump! Alltså ni anar inte hur länge jag ville ha en läpppump. Alltså, nu vet jag att det är så här mycket snack om den här Kylie Jenner challenge. Att det är farligt och jag vet att det är farligt, men... Jag tänker då kan jag väl köra på den här för att... Jag vill ta den så länge och ni vet att jag har komplexa av mina läppar, så this is my life saver, men jag ska inte ta den varje dag så att ni kan vara lugna, mina läppar kommer att sprängas. Men på min födelsedag kom det också en massa fans utanför min dörr och lämnade lite choklad. Och sen har jag fått lite choklad av lite andra och av mamma och ja, jag vet inte av vem jag har fått, men choklad har jag fått. Now visar vi chokladen. Hur många chokladet är, men det är sinnessjukt. Sen så var det en gullig tjej som lämnade gurispås med choklad, så... Choklad! Woho! Woho! Det coolaste chokladet jag fick är det här. Det är sån Kingstar. Jag vet inte vad ni får tag på det som. Så jävla cool! Tack så fan du som skickade detta. I love you! Jag är i alla fall jättetacksam och... jag är så glad för alla fina grejer jag fått och... Det betyder jättemycket för mig. Och just det, jag måste tacka för 50 000 prenumeranter, alltså. Fan, blir sprickad av mig, va? Sitter du och käkar? Han sitter och fan käkar upp min choklad. Nej, men tack för 50 000 prenumeranter, det är helt sjukt. Det har gått så jävla snabbt och jag är så jävla chockad. Jag liksom bara, vem är ni? Vad vill ni med? Var kom ni ifrån? Alltså, jag förstår ingenting. Men alltså jag är verkligen jättetacksam. Har ni sett dem här chokladen förut? Så jag är verkligen jättetacksam. Så tack så mycket för att ni följer mig. I love er på Gud. Jag bara älskar er också. Puss, hej då mina söta små söta. Ni har sagt att jag fucking älskar er. Ni fucking bäst och tack för allting. Ni gjorde den bästa födelsedag någonsin på Gud. Och alltså jag tyckte videon var jätterolig. Så ses vi nästa. Puss, hej då mina söta små söta. Ni har sagt. Ska du också pussa kameran eller? Mwah. Mwah.